East FM. Ready? Yo. Shit, yo. East FM, the red one. Sida tolman om med drottningen från mästern. Och nå fridlista tuggar ifrån södern. Ingen promo ännu bättre. Respekt man. Det här är gånger tre efter P. Jag räknar in, jag räknar med nu, sjung efter. Shooting shibiti från Hassela. Yxorna kastas från grann men landar väl hos handlarna. Köp och sälj men den här bara för tokarna. Rest in power till onda fan. Händer då, yo. Händer då, vad händer då, vad händer då? Ja, yo, vad händer då? Händer då, vad händer då, vad händer då? Ja, yo. Jag är hemma nu. Hemma nu, hemma nu, hemma nu. Ja, hemma nu. Yo, hemma nu, hemma nu, hemma nu. Shani. Yo, ra, ra, ra. Just nu, jag kunde förstå, förstå. Ja, nu är det en tradition. Ännu bättre än i fjol. På fjol, freaky raw academics. Ja, ännu bättre. Supreme making beats, melodin förfärlig. Men en bass stämning, folk i bord lär sig. Sensation, ja, där på väven. Känner jag.